Hjärtligt välkomna allesammans här ikväll till ett ny cykel. År 2015 års cykel i vår föredragsserie. Och föredraget ikväll handlar om livets mysterium. Och livets mysterium kommer då att ligga till grund för hela föredragsserien denna termin. Vi har också andra aktiviteter här hos oss, hos ULT, United Lodge of Theosophists. För vi är en teosofisk skola som försöker att förmedla visdomsreligionen sådan den alltid har funnits i människans tillvaro här på jorden sedan över 18 miljoner år tillbaka. Och sakta men säkert hoppas vi att vi kan vinna mark genom att sprida denna filosofi och dessa idéer. Teosofi vet ni ju betyder, kommer från Teo, Gud, och Sofia, visdom, gudomlig visdom. Och vi jobbar också med att ha två stycken studiegrupper här på onsdagarna. 17.30 har vi vår studiegrupp, Dharmagrupp 1. Och då studerar vi ryggraden i teosofins filosofi av Helena Blavatsky och hennes två mästare. Det vill säga ingenting som hon på något sätt har hittat på, utan det handlar liksom om universums utveckling och människans utveckling. Sådan den har utvecklats och fortsätter att utvecklas, inte bara på det fysiska planet, utan teosofin till motsats från naturvetenskapen tittar inte bara på det fysiska utan även på andra högre plan inom universum och inom människan. Detta håller vi på med till 18.15 då vi startar Dharmagrupp 2. Och då har vi börjat en ny artikel i vår serie om teosofer och teosofi. Och denna artikel heter Vad är teosofi? Det är en artikel av Helena Blavatsky och den finns att tacka ner på nätet. Sedan har vi också en lite mer meditativ studiegrupp varannan måndag. Och nästa gång är den 12.1. Klockan 19 så studerar vi Bhagavad Gita, Indiens heliga epos, om Arjuna och Krishna. Arjuna är det lägre jaget och Krishna är det högre jaget. Hur Arjuna kan höja sig och komma till det högre jaget genom att titta på sig själv. Och det pågår alltså ett krig i Bhagavad Gita. Kriget mellan det högre och det lägre. För det är detta det symboliserar. Klockan 19 startar denna studiegrupp och bara en timme. Och sedan så studerar vi mellan 20 och 21 tre stycken fragment som vi precis har börjat på. Och vi har börjat på Tystnadens röst som är också en väldigt meditativ studiebok som vi precis har börjat på och som första fragmentet Tystnadens röst. Sedan har vi också vår Arcana filmklubb som i år, i januari månad, i slutet, den sista lördagen, den 31.1, klockan 16, då kommer vi att studera The Power of the Heart och diskutera. Det mesta inom våra aktiviteter är gratis, dock inte denna filmvisning. Vi kommer att servera te, kaffe och en hembakad kaka. Och för detta tar vi inträde 50 kronor. Vi har också en stor hemsida där ni kan tanka ner olika teosofiska texter.
och där ni också kan lyssna på föredraget, för varje föredrag spelas in och så man kan alltså då gå in och lyssna eller gå in på YouTube och lyssna på föredraget. När det gäller föredraget idag, Livets mysterium, så har vi tagit fram en artikel i den teosofiska rörelsen nummer 63 som ser ut så här på framsidan. Syriantra heter det, va? Och i den finns en väldigt, väldigt stor artikel och också en inledning till skriften, och den handlar om livselixiret. Och det är en artikel som är översatt från Five Years of Theosophy. Och den är alltså på flera sidor. Man kan säga att hela den artikel upptar nästan hela tidskriften. Och jag kan verkligen rekommendera det. För det är en lärjunge, en kela, som alltså under en viss tid var hos adepter väldigt, väldigt kort tid. Och som på något sätt tillåter det han kunde och fick också då möjlighet av sina adepter, sina mästare, att skriva ner den. Och här är lite grann hur man kan alltså vinna ett lite längre liv. Men mer om detta på föredraget. Som ni vet så är det ju den första i januari månad. Första föredraget i januari månad. Och då finns det också möjlighet att ställa frågor på deklarationen. Och så varsågod Anders, så läs deklarationen så kommer vi med lite frågor. United Lodge of Theosophies deklaration. Inriktningen för denna lodge är att självständigt och hängivet tjäna teosofins sak utan att vara bunden vid någon teosofisk organisation. Den är lojal mot den teosofiska rörelsens stora grundare men befattar sig inte med tvistefrågor eller olikheter i personliga åsikter. Det arbete den har att utföra och det mål den har i sikte är allt för upphöjda och krävande för att den ska hinna med eller önska engagera sig i underordnade frågor. Detta arbete och detta mål är att sprida de grundläggande principerna i teosofins filosofi och att praktiskt tillämpa den genom ett fullkomligare förverkligande av självet. En djupare övertygelse om universellt broderskap. Den anser att den orubbliga grundvalen för att ena teosofer, var helst det befinner sig och hur deras villkor än ser ut, är likhet till mål, syfte och lära och har därför varken konstitution, stadgar eller styrelse. Och denna grundval utgör det enda bandet mellan dess associerade medlemmar. Den strävar efter att sprida denna idé bland teosofer för att befrämja enigheten. Den betraktas som teosofer alla dem som ägnar sig åt att verkligen tjäna mänskligheten utan hänsyn till ras, tro, kön, ställning eller organisationstillhörighet. Och den välkomnar till sin sammanslutning alla dem som bekänner sig till dess angivna syften och som genom studier och på annat sätt önskar bereda sig för att bättre kunna hjälpa och lära andra. Den sanna teosofen tillhör ingen kult eller sekt, men tillhör likväl dem alla. Hur det står jag har verkan stadgar eller styrelse? Alltså en förening som varken stadgar eller styrelse, hur kan det komma sig? Hur kan den kunna fortgå? Här finns ju ingen stadgar, finns ingen styrelse. Nej, det handlar väl om att praktisera teosofin, att studera teosofin är så viktigt så att man vill inte ta energi eller förvilla sig bort ifrån den här viktiga kärnfrågan, alltså studiet. Och så att det är väldigt enkelt att en
stön förening kan förlora sig i att lägga så mycket energi på stadgar och styrelse och konstitutioner och allt vad det heter. Så att det vill man komma bort ifrån och göra det enkelt. Och vad är det stället då som är det viktiga? Det är studiet av teosofi. Och låta själva texterna eller de här artiklarna för att vara styrande. Ja, precis. Vi studerar ju framförallt de texterna som är författade av Helena Blavatsky och Jan Kondjac i första rummet. Och de som så att säga harmonierar med detta, det kan man dela andra också. Robert Crosby har skrivit någon bok och B.P. Wodja har skrivit någonting, så att det har kommit till en del annat, men att det håller linjen med den ursprungliga tanken i den teosofiska studien. Vad menas med känna mänskligheten? Stod det någonting? Att känna mänskligheten. Ja, det första man tänker på när man tittar på teosofi, det är ju att upplysa människan om sina kvaliteter. Och den här broderskapstanken är också viktig. Så att det är ju inte bara något praktiskt välgörenhetsarbete på det sättet, utan det är framförallt, och kärnan är ju studiet av teosofi. Och det kan ju kanske ta sig praktiska former i vissa tillfällen, men det är att komma tillbaka till vad teosofin innebär. Broderskapet och studier av jämföra studier i olika religioner. Tredje syftet är ju att studera fenomen eller studera olika saker som har med teosofin att göra. Och det kan vara likvärdigt med att tjäna mänskligheten, om man säger så. Ja, att tjäna mänskligheten handlar ju om ett oegennyttigt arbete. Det kan ju många göra på olika sätt, som man kan titta på en person som Moder Teresa, som oegennyttigt tjänade mänskligheten utifrån en andlig tanke. Det kan man väl oftast, om man vill plocka in i det. Inga frågor då, Peter? Det är så jag kan mobilisera en om du vill. Ja. Jag har en fråga då. Varför läser vi deklarationen varje gång inför ett möte? Vad är syftet? Eller vad finns det för slags syften bakom detta beteendemönster? Ja, det får jag återkomma till varför vi studerar. Och den här idén om att det är många punkter som förs fram här som då förenar, så att vi inte glider bort ifrån den här grundidén som då är ULT. Så det är en av de viktiga meningarna här, det är att detta arbete och detta mål är att sprida de grundläggande principerna i teosofins filosofi och att praktiskt tillämpa den genom ett fullkomligare förverkligande av självet. En djupare övertygelse om universellt broderskap. Som den meningen kan vi hålla på att ta och vi ska förklara alltihop. Jag tycker den sammanfattar mycket. Mm.
vad jag gjorde nu, det är liksom det vi ska göra nu. Vi ska sudda bort allt det gamla som vi har haft, som vi har förknippat med varför vi finns här på jorden, och försöka anta en teosofisk bild. Varför är vi här på jorden? Vad är syftet med vår inkarnation just nu? Glöm allt det som vi har hört hittills och försök sätta in i vad menar liksom egentligen mästarna och Helena Blavatsky och alla teosofiska pionjärer som har varit med. Vad menar de med att leva teosofi? Vad menar de med när de säger att vi ska studera teosofi? Vad menar de att vi ska göra med våra liv? Finns det någonting som är väldigt viktigt? Finns det någonting som står ut bland alla tankar och idéer som vi kanske först skulle börja med? Och vad skulle det i så fall vara? När vi tittar på våra liv som vi levt fram tills idag. Vad är det som är väsentligt för oss för att förändra oss själva och den omgivning vi lever i? Hur ska vi kunna påverka andra runt omkring oss att anamma teosofi, komma och lyssna på teosofi, börja leva efter teosofiska principer, börja sprida dem som vi gör i vardagen? Vad är det som ska till för att detta ska ske i större skala? Vad är det för mekanismer som måste triggas igång? Vad är det för ett mysterium som måste förlösas för att detta ska ske? För det sker inte av sig själv. Utan teosofin kräver eller måste ha förespråkare. Apostlar som för ut teosofin. Vi måste liksom visa oss. Teosofin lever egentligen ett ganska osynligt liv, skulle jag vilja säga. Väldigt få människor är medvetna om vad är teosofi? Vilka är teosoferna? Vad vill de för någonting egentligen? Varför finns de överhuvudtaget? Vad är syftet med hela den teosofiska rörelsen? Den har nu funnits här på jorden sedan 1875 i modern tid. Vad har hänt på den här planeten sen dess? Vad har teosofin haft för inflytande i saker och ting? Kan vi påverka andra i en viss inriktning? Och i så fall, hur ska vi göra detta? Vad kan vi göra på vår lilla kant där vi befinner oss, i vår lilla stad, i vår lilla sfär, i vår lilla omkrets där vi lever? Vad kan vi göra personligen för att förändra den miljön vi lever i teosofisk riktning? Finns det någonting specifikt vi kan göra lite till mans där vi är? Någonting som vi inte redan gör? Finns det någonting vi skulle kunna göra mera av än det vi gör för att nå fler människor att anamma teosofin? Eller är det helt omöjligt idag att få människor till att lyssna på teosofins undervisning? Vad är det som gör att tiden egentligen är mogen nu i ett större svep att sprida teosofin, tror jag? Vad är det som gör att teosofin kommer just nu till oss? Vad finns det för möjligheter nu som inte fanns för 100 år sedan eller 200 år sedan eller 300 år sedan?
För har vi för redskap idag för att förmedla teosofi som inte fanns för 500 år sedan? Som inte fanns för 200 år sedan? Har vi större möjligheter idag, tror, att leva ut teosofin, att förmedla teosofin, att göra den känd för andra runt omkring oss? Digitala tidsåldern. Kan man hjälpa till att sprida? Absolut. Som är det. Det digitala samhället. Men samtidigt så är det ju så mycket annat som också sprids på nätet. Så att samtidigt så är det så otroligt mycket som man kan bli förvirrande och så. Va? Men för de som är sökare och söker alltså de här lärarna, även om de inte är här i Malmö utan längre upp i Sverige, så kan vi ju faktiskt komma åt dem nu när vi har föredrag på nätet. Vi kan ju i varje fall konstatera att det finns väldigt mycket på nätet i det digitala rummet. Men där finns också plats för teosofi någonstans. Ungefär som i det dagliga livet. Där finns ju mycket annat som händer som inte gör att teosofin kommer fram. Och varför skulle det komma fram mera där på nätet nu? Bara för att det finns ett nät. Vad är det som gör och tror oss att, och får oss att tänka att ja, vi ligger på det digitala nätet, vi är med där på internet, vi är där med en hemsida, vi är där med ljudblogg, vi är där med allt möjligt. Vad är det som får oss att tro att man ska lyssna på detta där mera än att de ska lyssna på det här och nu när det är föredrag och annat? Vad är det för idéer vi har kring det? Att det skulle vara enklare att sprida teosofi digitalt än som vi gör nu med föredrag på olika sätt, tro. Varför tror vi det skulle vara lättare att sprida det på det viset? Kanske inte lättare, men eftersom vi lever nu i en tid av mångfald så har folk kanske inte så mycket tid att gå på föredrag, helt enkelt. Absolut kan det vara en bidragande orsak att det är tillgängligt, ungefär som när man tittar på arkiverade tv-program. Man kan inte se dem när de sändes, men de finns där när man har lust att titta. Och här kan man ju också lyssna på föredrag när det passar en själv. Det är ju alldeles litet. Det är tillgängligt lättare eftersom det finns arkiverat. Men är det tillräckligt, tror jag? Vad är det som måste mer till för att det skulle bli dynamiskt? För teosofin har ju faktiskt funnits sedan 1875. Så fanns inget digitalt nätverk. En ny input. En ny input, ja. Och hur ska denna input gestalta sig, kan man ju då fråga sig. Vad är det som behövs för att man ska plötsligt lyssna på vad teosofin tycker om saker och ting? Är teosofin så pass tydlig och klar i alla frågeställningar? Har den ett upplägg som gör att vi klart och tydligt kan förstå de teosofiska texterna? Är de lättillgängliga, lättförklarade, så att alla människor kan ta dem till sig? Eller är de svåra, obskyra, metafysiska och jättekomplicerade? Kan man ju fråga sig. De är ju inte helt lätta. När man gör en liten undersökning och frågar vad folk tycker, så kommer man faktiskt fram till att det inte är alldeles lätt. Det är inte hur enkelt som helst. Och då frågar man sig igen, varför gör vi det då inte lättare? Varför gör vi det då inte mer tillgängligt? Varför populariserar vi inte det på ett sådant sätt så att det blir
möjligt för var och en att ta till det utan att för den sakens skull förändra någonting i själva budskapet. Vi ska inte förändra det bara för att vi ska bli populära, så glömmer vi innehållet. Det är inte rätta vägen. Men det måste ju finnas en möjlighet för oss att öppna upp det här mysteriet, detta livets mysterium, som vi måste förstå. Varför är vi här? Varför har vi kommit hit? Och vart är vi på väg? Alltså de frågorna måste ju vara livsviktiga. Ja, du skulle säga något. Jag skulle bara säga då att när William Carnegie kom ut med teosofisk resumé på engelska, han är Petrium to Theosophy, så tyckte ju folk att den var väldigt svår och man ville ju alltså göra den mycket enklare. Men han vägrar att göra det för han menar att då kom själva det som förmedlades att bli så att säga lite halshugget och så, så att man missar en del av det. Men jag tror att man på vissa läror faktiskt, vissa delar kan göra det väldigt enkelt egentligen. För det står ju i teosofin socialt att teosofin är ju sådan att den kan bli väldigt enkel och lätt för så att man kan bada i och utan att simma ut långt på djupt vatten, men man kan ju också för de som vill komma väldigt djupt ut och studera teosofi. Så det måste ju finnas för alla. Om vi nu sammanfattar vad vi hört här, så måste du ligga på vårt bord, ligga till grund för att vi måste bygga en grundsten. Måste bygga någonting som gör att vi kan, att teosofin blir lättillgänglig. Att man plockar ut de mest grundläggande tankegångarna och sprider dem på ett sådant sätt så att folk förstår dem i de situationer som vi befinner oss i. Att man kopplar det liksom med saker och ting som händer i världen. Så inte teosofin är en abstrakt filosofi som svarar på allting, men när det gäller vardagliga ting så har vi ingen koppling med. Var kommer teosofin in i bilden? Vad är det som gör att det händer så många olika saker just nu? Varför är det så många våldsspiraler som accelererar? Varför är Malmö plötsligt Europas största våldsstad? Varför är det så att det finns så mycket konstiga saker som händer dagligen? Vi är i Kali Yoga, det är alldeles riktigt. Men betyder det för att vi befinner oss i Kali Yoga att vi ska sätta oss ner och acceptera allt det som händer utan att göra någonting åt det? Absolut inte. Vi kan förklara om att det är Kali Yoga, det är helt rätt. Men i Kali Yoga så ska ju vi som lever i Kali Yoga, som har fått tillgång till teosofins mystiska läror, de djupare mysterierna, varför vi finns till, vart vi är på väg och varifrån vi kommer. Vi ska ju kunna svara på de frågorna som dyker upp i vardagen, som är svåra. Om vi ger de förklaringar i alla sammanhang, i tidningen, i radion, i tv, på nätet, varför saker och ting sker, då kanske det kommer fler människor som börjar ifrågasätta. Ja, men det ena hänger ihop med det andra. Och så plötsligt så blir det ett djupare intresse för de idéerna som teosofin egentligen är de enda som har svar på. Inom karma och reinkarnation, själens odödlighet, mellan liv och död, hur vi pendlar mellan ont och gott, hur vi med våra tankar påverkar oss själva och andra så mycket. Och att vi bär av en oerhört mängd karma som vi tar med oss från liv till liv. Som ligger liksom till grund för vårt eget personliga liv. Som vi måste övervinna för att komma vidare. Och så gäller det för alla.
Alla kommer hit med en viss mängd karma, en viss mängd bagage, en viss mängd svårigheter som vi måste lära oss att förstå. Det finns alltså en uppgift och ett uppdrag när vi föds. Hinduerna kallar man har sin dharma, man har en uppgift att fylla. Det måste gå upp för oss allihop att vi är här av en anledning på jorden. Det är inte en slump att vi föds som man eller kvinna. Det är inte en slump att vi föds i Malmö. Det är inte en slump att vi lever i den här tidsåldern. Det är allt delar av vår utvecklingsspiral. Om man kunde förklara att varje människa befinner sig i universum på en punkt som man själv skapat, som vi själv är delaktig i. Det är inte någon annan yttre kraft som har satt mig i den här hopplösa situationen eller den här fina situationen, utan det har alltid att göra med mina handlingar, mina fria val. Alltså jag har en möjlighet. Det finns ett hopp att jag kan påverka saker och ting. Jag lever inte i en situation som är hopplös. Jag lever inte i en situation som inte går att påverka. Utan tvärtom, med teosofins budskap så är ju allting möjligt att förändra. Det finns ju ingenting som är statiskt. Allting är dynamiskt. Vi har kraften i våra händer. Vi har makten att förändra saker och ting i den riktning som vi tror på. Om vi bara kämpar lite med de här idéerna. Vi bara försöker få en viss förståelse hur saker och ting hänger samman på ett mer metafysiskt plan. Att vi föds till jorden, det är inte första gången vi lever här. Vi har levt många gånger på jorden. Människor vi möter, det är inte första gången vi möter dessa människor. Vi har träffats många gånger tillsammans. Vi har saker och ting som vi måste reda ut sinsemellan. Vi kan tillsammans göra saker till det positiva om vi vill. Vi kan också välja och låta bli. Men vi har alltså ett scenario som gör det faktiskt väldigt förspänt för oss. Om vi är tillräckligt många som anammar den teosofiska alternativa vägen. För den har faktiskt genom Helena Blavatsky och William Kwanyajas försorg lagt fram enormt mycket idéer som vi faktiskt inte alls använder speciellt bra. Vi drar inte nytta av all den information och all den kunskap som har serverats på ett silverfat till oss. Det finns så mycket mer vi skulle kunna göra. Dels i våra enskilda liv, men också för andra. Så deras liv skulle bli bättre. Vi skulle kunna hjälpa varandra mycket mer, ja. Men alltså, sen tycker jag ändå att den amerikanska New Age-litteraturen är ju mycket inspirerande av teosofin, så det har ju kommit ut i massor. Absolut. Till folk, så det finns det många. Det kan praktiseras alltså. Absolut. Så det får vi inte glömma. Det glömmer vi aldrig. De är inspirerade, men det är så att jag hörde att de inte alltid förstår vad de sysslar med. Nej, det kan ju vara så. Så att de kan säga så eller jag så, men i värsta fall de har svårt att fatta det. Alltså det krävs förklaringar, tydliga förklaringar. Det är inte lätt att förstå. Nej, det är inte lätt. Nej, men det är ju teosofiska tankar som de kan ta till sig för tillfället bättre än ingenting. Eller? Absolut. Ja. Så att det finns tankar där. De är där de är för att de är ju där av någon anledning. Precis som du sa innan, man är på en punkt. Mm. Nej, det, och det är just där man befinner sig har man ju, menar vi, en uppgift att fylla. Vi är precis på rätt ställe. Och på det stället där vi är borde vi kanske titta på hur mycket gör vi individuellt för att lyfta fram teosofin. Hur osynliga är vi, eller hur synliga är vi i vår omgivning? Hur mycket arbete tar vi på oss i vardagen att sprida teosofiska tankegångar som kan göras på hur många sätt som helst? Det finns ingen mall på vad som är rätt eller vad som är fel.
Utan det räknas bara försöken att vilja få förmedla till andra runt omkring oss att livet har faktiskt en betydelse. Det är inte bara helt meningslöst, det är inte bara mörker, det är inte bara elände att man inte har en bostad eller man inte har ett arbete eller vad man nu saknar. Utan det finns en anledning till alla de här sakerna. Och det går faktiskt att förändra så att man hittar rätt. Och att om man då inte hittar rätt och att man tycker man känner sig att man inte har det andra har, så finns det kanske ett syfte med det att man ska träna sitt tankesätt, träna sitt medvetande, träna sitt psyke på att förstå någonting. Jag vet inte, jag ska förstå egentligen, kan man fråga sig. Och det är där meditation kommer in i bilden, att vi hela tiden när vi mediterar också sätter av en viss tid på att se på vad som händer runt omkring oss. Vad som sker med oss själva, vad som sker med andra, vad som sker i världen i stort, vad som sker i smått där vi själva bor. Vad är det för människor vi möter? Varför möter vi dem? Hur kan vi påverka i en viss riktning? Och när man tittar på ett sånt mönster så kommer man ju se att man möter hur mycket människor som helst som alla passar in i en stort pussel. Där alla människor som vi möter faktiskt är placerade just på den platsen vid den stunden för att lära mig någonting. Jag möter mig själv genom andra. Jag ser mig själv och mitt liv genom hur andra bemöter mig. Jag kan lära mig oerhört mycket, som Dalai Lama brukar säga, av mina fiender. De är mina bästa undervisare. Lyssna på vad andra säger när de blir arga på en. Lyssna på vad som händer runt omkring. För där finns många gånger frön till förändring. Det finns små, små sanningar i vad som händer runt omkring en som jag kanske borde fundera på lite mer än vad jag gör. Och i den processen när vi då tar oss an dessa fröidéer så sker en transformering, en transmission, en förändring, en instant mission skulle jag vilja säga, en direkt förändring. En förvandling av oss själva som gör att vi kommer att lyfta på det sättet att vi upplever att vi lever i livet med en djupare mening. Det är det som är en av teosofins absolut viktigaste punkter. Det är ju att förklara varför är vi här? Varför lever vi på jorden? Varför lever alla människor antingen i symbios med varandra eller så krigar de med varandra? Vad är det vi bråkar om egentligen? Vad är det som gör att Kali Yuga-tidsåldern är så intensiv, så stark, så rörlig, så svår? Vad är det som gör att den är så kall och mörk? Vad kan jag göra i denna mörka tidsålder? Kan jag pigga upp den på något sätt? Kan jag förändra den på något vis? Kan jag underlätta för någon annan som har det svårt? På vilket sätt i så fall kan jag göra det teosofiskt? Säger man inte att syftet med att agera i den här tiden är att ta det högsta andliga ner i det materiella. Det är en svår uppgift, men det är så att säga väldigt meningsfull. Absolut. Om alla gjorde en liten bit mer, alltså ungefär som att vi springer en runda till, vi tränar lite mera. Nu är vi inne i en ny cykel. Vi vet ju att allting går i cykel, och den här cykeln som vi är inne i nu, den har ju precis börjat, och därför så är det så viktigt för oss att vi slår an en ton inom oss själva. Vad vill vi göra det här året? Vad vill vi åstadkomma den här gången?
den här rundan, den här lilla, lilla rundan, den här runden som vi kallar för ett år. Som egentligen bara är en kopia på den stora runden som är många, många fler år. Men det är exakt samma process. Kan jag göra i den lilla runden en viss förändring, så kan jag också göra det i den stora runden. Kan jag inte göra den lilla runden, ja då kan jag inte heller göra i den stora runden, för det är samma sak. Så vad är det då vi ska göra gemensamt den här gången, det här året? Kan man ju fråga sig. Ska vi försöka göra så att det blir en förändring i synen på vad teosofi är för någonting? Ska vi försöka titta på oss själva lite, lite mera? Hur gör vi för att förändra detta på bästa vis? Finns det sidor i oss själva som vi kan förändra? Som gör kanske att vi blir ännu bättre? Vi har ju i den här tiden en tro på att saker och ting som är materiellt är någonting fast och beständigt och väldigt lagbundet. Medan man studerar Helena Blavatsky när hon börjar och beskriva atomen, den heliga atomen, så är inte den så fast och beständig, utan den har ju en del av allt det här levande i sig. Precis som vi har en del av det här levande gnistan som allting levande kommer från. Allihopa har vi den gnistan inom oss. Och då kan man se hur allt det här är länkat i ett sammanhang. Och då kan man se ett andligt nätverk eller en andlig grund för alltihopa. Och det är ju väldigt viktigt att vi gör detta mera. Och att vi lär ut det till andra, att det finns ett samband, det finns en integrering mellan oss allihopa. Vi är som små, små atomer som surrar omkring runt varandra. Det är väldigt, väldigt viktigt att vi förstår att det finns en interaktion mellan oss allihopa. För om vi gör det och alla drar åt samma håll, då kan det ske någonting ganska stort i det mörker som vi befinner oss i. Det är bättre att tända ett ljus än att förbanna mörkret. Så om vi allihopa till mans försöker lite, lite mera att använda de teosofiska redskapen som vi har i våra egna personliga liv, självklart. Det är implicit i hela undervisningen. Men också att vi har en rörelse både gående inåt, men också en rörelse som går utåt till andra människor som vi möter, som vi aldrig sett förut. Som vi har möjlighet att påverka. För varje dag möter vi en ny människa eller två. Alla de bör få någon form av energi, någon form av stänk av vad teosofi är för någonting. Vi ska inte möta någon som vi inte överför det här teosofiska viruset. Vi måste alltså smitta av oss på andra. Så att det här livets mysterium som teosofin pratar om, detta magiska, så att vi alltid existerar. Bara en sån sak som att vi är tidlösa varelser. Det är en enorm tankegång. Att vi alltid existerar. Finns inget slut, finns ingen början. Vilken idé. Det är bara en av teosofins hundratals idéer som man skulle kunna lyfta fram. Som är så dynamiska så att det kan vända upp och ner på ett helt system. Karmaläran. En enorm tankegång. Reinkarnationsprocessen, också en helt underbar tankegång att vi kommer hit om och om igen. Allting förflyttar sig, årstiderna kommer, årstiderna går, dag ut och dag in. Våra liv, vi återkommer jämt och ständigt. Fantastiska idéer. Att vi förflyttar oss i olika dimensioner. Varje natt förflyttar vi oss. På ett sätt som vi gör sen i det stora kretsloppet under varje liv. Det gör vi varje natt.
Vi går hem till en del av oss själva. Vi möter oss själva i så tjupti i det högre jobbet varje natt. Vi har inte tillgång till det medvetandet hela tiden. Men vi har ett möte med oss själva varje natt. Men varje dag glömmer vi det när vi kommer ner här på jorden igen. När vi vaknar upp. Det är en ny dag, vi ska arbeta, vi ska ta hand om familjen. Vi ska fixa pengar på bordet, vi ska betala hyran. Vi tappar bort varför vi är här. Ganska mycket. I kampen för att överleva. Istället för att börja ta kampen att leva. Att leva teosofiskt. Det menar teosofin bör en teosof göra mycket, mycket mera. För börjar man sätta den sidan först, ja då kommer det andra till oss per automatik. Men sätter jag pengarna i första rummet, då får jag dem aldrig. Jag får lite grann, men jag kan aldrig få den mängd och det flödet som jag får om jag vänder på steken. Och satsar på att sprida på teosofin först. Sen får jag precis allt det jag behöver för att kunna göra detta. Så är naturen upplagd. Och så säger mästaren att det är. Det är bara för oss. Inte så bara, men det är för oss att försöka. Att se och undersöka om det stämmer. Och om det stämmer, varför då inte satsa på den vägen? Den teosofiska vägen. Vi kan bli föregångare, vi kan bli förespråkare, vi kan bli förmedlare av den teosofiska undervisningen på ett sätt som vi inte ens kan föreställa oss om vi bara ställer oss till förfogande i livet. Tänk så många människor vi kan påverka om vi bara öppnar upp och sår frön hela tiden. En fantastisk tanke. Men du säger att man kan påverka människor, men jag tycker att varje människa har sin karma, men om deras karma tillåter inte att lyssna på till exempel på andlighet, så kan man inte göra någonting. De måste göra allt det som enligt sin egen karma som det är just. Så det är många människor, de flesta, de är men vad gör man då för att underlätta sådana människor som har det så tungt, som har det så svårt? Men de lyssnar inte. De är så upptagna av sina egna problem. Så det är... Du tror alltså att det inte går att påverka någon? Nej, en del kanske kan gå, men inte de flesta. Det är precis där felet ligger. Det går att påverka, eller rättare sagt, vi kan göra vår del utan att bekymra oss om att det inte är lönt för de lyssnar inte. Om vi gör vår sida av arbetet så att säga, va? Vi förmedlar det vi tror på, så låter vi karmalagen sköta resten. Då kommer vi att se att karmalagen kan forma och omforma framförallt livet för de människorna som har det svårt. Om de börjar plocka in de här idéerna i sitt system, då börjar de tänka annorlunda. Och när de börjar tänka lite annorlunda, ja då flyttar sig all karman en millimeter och en millimeter. Det blir väldigt mycket där borta. Ja, jag säger så. En del kan ju vara som en många som gör inte det. Så de kommer alltså inte, vi ska inte tänka inte om det. De gör det eller inte. Det är inte vår bild vi ska ha. Vår bild är, som jag förstår det i varje fall, att bara precis göra det vi tror på är riktigt. Och lämna resultatet till karmalagen. Inte bekymra om det... Vi ska såklart bekymra oss om att göra vårt bästa. Men om inte det bästa ger resultat, så ska inte det hindra oss från att ändå fortsätta arbeta. För så småningom så kommer även det mest envisa individ blir smittad. Ja. De kan, en del frö kan ligga i marken, ja, väldigt länge. Det kan ligga så länge. Man har till exempel sett frön där det blir stora bränder i skogar. Det blir det en gång för 300 år. Då finns det till och med frön som slår ut i den hettan.
Så vi ska inte bekymra oss om var fröna landar. Vi ska bekymra oss om att förmedla så mycket vi kan av frön och idéer som kanske är behövliga för dessa människor. När de mognar inom dem, det får komma när det komma skall. Och det gör du också, det är alldeles riktigt, det kan vi inte påverka. Men det ska inte hindra oss från att så in dem. För om vi inte gör det så kommer de aldrig att mogna inom dem. De måste finnas där. Det är vårt syfte att så. Såningsmannens idé, att föra ut idéerna. Det är där det ligger, det är det som är livets mysterium. Att föra ut idéerna utan att fästa vikt vid resultatet. Att fästa vikt vid att göra sitt bästa resultat. Men hur det landar, det kan jag inte ens tänka mig hur det är rätt eller fel. Utan karmas lagar är outgrundliga. Vi känner inte till hur Gud arbetar. Det kan ingen veta. Utan vi ska bara göra vår del av uppgiften. Så sköter vår Herre resten. Ingen kan ju såklart gå emot karmalagen. Det går ju inte. Men att så frön kan alla göra. De bästa någonsin tänkbara. De ligger och mognar i varje själ tills den stunden är kommen. Det kan vara i detta livet. Det kan vara längre fram i livet. Det kan vara 49 liv längre fram. Men om inte frön är sådär nu, så kommer det inte ske 49 liv framåt. Det kommer ta ännu längre tid. Har några konkreta exempel då? Ett konkret exempel att hjälpa andra, det är att hela tiden, fast människor inte vill höra på vad karmalagen är, vad reinkarnation är, eller olika tankar som har med teosofin att göra, att berätta hur de fungerar. Jag har många personliga exempel om detta det sista halvåret. Man pratar med folk som överhuvudtaget inte är intresserade av teosofi. Men du säger lite ena dagen. Går 3 dagar så säger du lite till. 2 månader senare, ja men du sa ju det den gången. Aha, det var något som fastnade. Och så kan man bygga på det samtalet. Och så säger man någonting till. Så går det 2 veckor. Du sa det den gången och så sa du det där. Hur hänger de 2 sakerna samman? Ah, folket har börjat tänka. Då kan man ta nästa steg och förklara. Och då är processen igång. För det är ju det som du sa, fröidéer. Och på något sätt så är det ju så att människan vill veta sanningen. Och man kommer ju till sanningen. Absolut. Så småningom. Och även om då blockeringar och slöjor finns där och döljer för en massa, så kommer det upp till ytan och då kan ju folk börja tvivla, men det kommer ju försvinna så småningom. Vi har ju alla samma gudomliga gnista inom oss. Så den gudagnistan som finns är den mest tvivelaktiga, den mest envisa personen. Den kommer också vakna upp när den möter de fröna som så att säga är i vibration med sig själv. För de fröna som vi sänder ut, som är baserade på kosmiska sanningar, de börjar vibrera i varje själ. Tills den själen förstår. Aha, det är så det hänger samman. Tycker de vibrerar då bara de som är vattnade? Ja, men vattningen bygger på att du hela tiden lämnar någon i dig. Ja. Lugnt och städat, utan att tjafsa. Snyggt och prydligt förmedlar lite grann till en person. Hela tiden säger man någonting, försöker bygga på. Och så småningom blir det faktiskt så att, ja men du sa det den gången, menar du verkligen så? Eller hur menar du? Menar du att det är så att som man så får man skörda? Eller menar du verkligen att vi har levt tidigare? Ja, det är klart jag menar. Att vi kommer att leva i framtiden. Självfallet, en sån tanke kan förändra en människas beteende enormt mycket. Att veta att livet inte tar slut när döden inträffar. Det är en enormt förlösande frågeställning för att rädsla ska försvinna. Som 9 av 10 människor går och bär på. Rädsla för allt det ena, en det andra. Det går inte, nej det går inte. Det kan man inte göra. Hallå! Stopp och belägg. Stanna upp och börja gå en ny väg istället. Allting är möjligt. Oändligt universum
finns det oändliga möjligheter, vad det någon som sa. Så det är hur vi, med vår viljestyrka, hur starka är vi att kunna stå upp fastän att alla runt omkring säger nej, det går inte. Det går faktiskt när vi vill att hela tiden stå upp för de idéer vi tror på. Och på ett så snyggt sätt som möjligt själv försöka vara ett exempel på hur detta fungerar. Det är ju ändå så att vi är ju vandrande pelare för den filosofi vi står för. Allt hänger såklart inte på om vi är fullkomliga eller inte, utan idéerna som sådana har en egen bärkraft. För skulle det bara hänga på hur fullkomliga vi är, så skulle ju ingen ta upp någonting av det här. Men det är ju tack och lov inte på det viset, utan de idéer vi skickar vidare, de har en egen kraft. De har ett eget liv. Det viruset förökar sig, förändrar sig, sprider sig i takt med den intensiteten och ärligheten jag har skickat i världen. Om jag har verkligen mitt hjärta i förbund med de högre kosmiska krafterna, de idéerna jag sänder ut, de är så starka så det finns ingen som kan motstå dessa virus. De är mycket starkare än något influensavirus överhuvudtaget. Det tränger in förbi alla mekanismer. Det tränger djupt in i våra hjärtan. Och gör att det teosofiska mysteriet långsamt spränger hål på skalet och öppnar upp. Så att vi någon gång i framtiden kanske kan ta till oss de här idéerna. Och sen i sin tur hjälpa till. Så att andra också börjar inse att jag kan faktiskt ändra på allting. Jag är inte fast i någon situation. Visst, jag kan sitta långt, långt nära ett hål. Men jag kan kravla mig upp och jag kan kravla mig vidare. Jag kan förändra mig. Jag har alla möjligheter tänkbara. Jag har ju fantastiska redskap till mitt förfogande. Karma, reinkarnation, själens odödlighet. Och så vidare. Allt detta är ju instrument, redskap, energier som jag har till förfogande. Om jag har förstått dem korrekt så kan jag också använda dem korrekt. Och ju mer jag använder dem, ju mer kommer jag också kunna påverka andra att hjälpa sig själv. För det handlar om hjälp till självhjälp. Det går ju aldrig tvinga någon människa till någonting. Personen i fråga måste ju själv ha förstått sambandet. Men genom att hela tiden vattna växten så växer den. Tillväxten kommer. Men det är inte en tillväxt i ekonomi. Det är en tillväxt i andlig kunskap. Det är en tillväxt i andlighet. Och det är den som är den absolut viktigaste för oss. För utan tillväxt så står vi stilla. Och genom att stå stilla, ja, då händer ingenting. Men om jag vill påverka saker och ting, så är det fullständigt möjligt för mig att ta tag i saker och ting på ett sådant sätt att det sker förändringar. Nästa vecka, kära vänner, så har vi någonting som heter 2015 Talmystik, de åtta nycklarna. Och vad de är och lite mera får vi höra nästa vecka. Tack ska ni ha.